Det är ju liksom en basutbildning. Okay. Så att det är inga krav på förkunskaper. Nej. Och sen är ju givetvis kunskaperna varierande liksom i gruppen. Innan jag kom in på DI så jobbade jag som assistent åt en maskör på Sveriges Television i Göteborg. Och har jobbat ganska mycket med film och tv innan jag sökte. Utbildningen här som jag upplever den är mer inriktad mot scenkonst och teater. Sen så finns det en del i utbildningen som just handlar om filmproduktion också. Men den största delen är teaterinriktning. Först och främst så får man gå in på hemsidan och skriva ut ansökningshandlingarna som man får fylla i då. Och skicka in tillsammans med personligt brev. Man skriver lite grann om sig själv. Och sen så skulle man gå och se 2 aktuella teaterföreställningar som man skulle reflektera kring och skriva, inte kanske en recension men sin uppfattning liksom om hur man tyckte att föreställningen var. Utifrån ett massperspektiv också givetvis. Och sen så skulle man även bifoga bilder. Den här gången var det 15 bilder som man skulle bifoga på en CD-skiva då med saker man har gjort. Allt ifrån maskjobb till frisering eller bilder bara för att liksom kunna påvisa sitt konstnärskap på något sätt. Vi fick i uppgift att läsa manuset till August Strindbergs pjäs Pelikanen. Och utifrån manuset så skulle man plocka ut 2 karaktärer som man skulle beskriva då i skiss, målning eller teckning. Ett maskförslag helt enkelt, både med hår och även med maskering. Och sen så blev man då kallad till intervju på skolan och inför en jurygrupp på 4 personer, varav 2 lärare här på skolan och 2 yrkesverksamma maskörer, så skulle man då presentera sitt förslag. Jag hade skisser med mig som jag hade tecknat då. Och så fick man berätta lite grann om hur man hade tänkt sig själva maskeringen. Nej, jag har haft jättestor nytta av det som jag har gjort innan. Och ha den erfarenheten med sig i bagaget har ju varit en jättestor resurs. Och jag skulle nog kunna påstå att det nästan är nödvändigt att man har någon form av yrkesverksam bakgrund innan man kommer in på skolan. Det tror jag i alla fall är en jättestor hjälp. Om jag liksom ska kunna växa och komma vidare i den här branschen så behöver jag också komplettera mina kunskaper. Och det här är ju en jättebra basutbildning som man förhoppningsvis kan stå sig långt på sen. Sen är ju givetvis vårt yrke också ett livslångt lärande, men att man i alla fall känner att man har liksom grunden att stå på när man kommer ut härifrån sen om 3 år.